det glad liksom. Nej. Ja, tre minuter kvar boys. Ja. Ja. Det var bra att vi har träffat varann ordentligt. Med backarna och fånget. Ja. Nej, nu kör vi bara. Det är bara att köra. Det... Ja. Om det är någon i teamet som vinner så lovar jag att bjuda på nu. En öl. Vi börjar med. Ett bryggeri möjligtvis. Ja. Ja, det är ju många tävlingar kvar så att en öl. Ja, får inte överdriva. Nej. Ja, vad tror vi om kommer de starta hårt eller vad sa vi? Ja, jag tror det. Ja, jag tror folk är ivriga som fan. Ja, det är fel i huvudet på dem. Alla vill få det översökat. Det är... Så var det. En timme slit detta, lite till. Jag bara packa upp syret helt och ställa på toppen. Ja. Ja, tänk på ölen som står där uppe och väntar på er. Ja, den ska bli god. Kör ni med Discord på eller? Jag mutar min mic bara. Ja. Jag har på med men jag viker undan micken. Ja. Så kan jag bara vika ner mig ifall jag ska försöka säga någonting mellan flåsandet här. Ja. Ja, lycka till hörni. Ja, kör vi. Lycka till då. Nu vinner vi!
Jag har kört boys. Det går lite snyggt här. Ja. Kommer det att gå så här på alla varv? Jag kan säga att det är en jävla skillnad på motstånd i min här nu. Okej. Bättre, sämre. Bättre? Ja, gött. Nu känns det som den ska. Start axel. Kan vi vara med? Liten tempoökning när vi kommer över bron här. Ja, det kommer bli. Thank you.
Vad fan, jag droppar ut. Nej, nu är jag tillbaka. Är det du, Lind? Ja, jag droppade. Men jag kom tillbaka igen. Okej. Okay. Ah, jag tappade dig nu. Jag vill ha sent ut till sprinten.
Vad är det när bussen betyder? Är det att den snupar vindmotståndet? Det är en draft car. Ja, draft.
Har du de jävla läggknapparna över här va? Ja, bra kört. Ja, det är jobbiga kvar. Ja, det blir hemskt. Spara er så mycket ni kan va. Det funkar att träna som den ska ju. Härligt. Det är synd att jag kan säga samma om min kropp. Ja, nu kommer hon säga säkert hon har. Ska haja. Nej, fy fan. Hur långt framför är den andra gruppen? Måste vi ligga framför grupp här framför va? Jag vet inte hur långt före de är. De är just bort i kurvan här. Ja, ja, där såg jag dem, ja. Vi ser vatten nu. De har legat i klungan. Nej, sluta Nils. Nattgubben.
här är roliga på. Ja, då kör vi! Ja, syffa. Här börjar jag back.
Vilken plats ligger ni på? 33. 39. Den här 58. Är det någon som är före Tobbe? Linda forskar i fara. Thank you.
Hallå!
to me, Ben. Ah, är du med, Tobbe? Jag är mål. Snart mål. Kom igen nu, grabbar. Hela vägen nu. Kom igen. Bra, Tobias! Bra, kom igen! Summar jag igår inte. Ja. Jag har inte ett svack vatt där bak. Alltså sista 3 kilometerna, de var tuffa.